glad att julkrubbans figurer talar så till mig fortfarande. Det väcker förstås många minnen, men mest glädje. Och här ligger han. Född är frälsaren och förlossaren, Kristus, Herren i Davids stad. Kommen är friden, himmelska tiden, nu är fullbordad, min själ var glad. Jag ställer krubban precis framför Maria och Josef. Det är så mycket glädje i julsalmerna. Gläd dig du Kristi brud, fröjdas vart sinne julen är inne. Ringen i klockor, ja ringen i midnattens timma. Jag minns när min släkt var samlad och den fromma mostern sjöng lika innerligt som lite småfalskt. Men det bästa återstod. Nej, jag vet. Alla har inte härliga jular med släkten samlad sjungande julsalmer. Om det är vi själva som ska skapa julglädjen, då blir det väldigt svårt och orättvist. Men jag tror att det finns en annan glädje. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem, och de greps av stor förfäran. Men ängeln sade till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren." En glädje för hela folket. En glädje som jag delar med alla andra människor som tror och hoppas och längtar över hela jorden. En delad glädje. Och en glädje som inte delar upp. En glädje utan baksida. En fullkomlig glädje. Jag söker inte gapflabbet eller skadeglädjen. Inte övermättnaden eller självsäkerhetens bullrande glädje. Jag söker en glädje orubblig och omutbar. Som hårdpackad sandbotten i havet, där fötterna känner sig trygga och äventyrliga. Glädjen i att få sitt liv som gåva, utan prestationskrav. Glädjen i att vara älskad rakt igenom. Glädjen att ensamhetens tid är förbi, att sorgen har en ände. En glädje för allt folk. Ingenting är förgäves. Allt ska bli bra. Idag har en frälsare fötts åt er. Du stjärna över Betlehem, och låt ditt milda ljus. Få lysa in med hopp. Och frid i varje hem och hus. Nu är vår julkrubba klar. God jul!